one further, please. Awaiting pictures. Vad fan? Time it out. Oh crap, vad är Sverige? Erik? Ja! Erik. Jag måste ladda min dator, du måste rinna här! Åh nej! Åh, varför laggar det så jävla? Erik! Vad är det som händer? Erik! Ja? Kolla på bussen! Den åker? Varför då åker den? Den laggar så... Erik? Ja? Ja, nu, nej. Jo, nu blir det lite bättre. Det är du som kör ensam. Kör jag ensam? Vad fan är det som händer med de här soundbussarna? De står här. Jävlar, lagga för dig. Äntligen fick vi det att fungera. Nej, men vad fan? Du skojar. Have a grenade. I would catch a... Ah, jävla skit. Okej, samla alla delar. Jag samlar alla delar för jag vet var alla delar finns. Akta dig. Kan vi ta den? Nej. Oh nej. Du skojar. Oh fuck. Oh fucking helvete. Alltså nej. Okej, vi kör igen. Och den här gången ska vi inte fucka upp. Okej. Jag har en. What? Yeah. Okej. Gör det här. Sådär, ja. Var är bussen? Yay. Ska vi gå på bussen? Ja. Men Erik. Ja. Hur ska vi ta med dem? Vi åker nu. Jag har inga pengar. Åh, oh, fuck me. Dö. Åh, vad är det där? Instakill. Yeah. Ja, oh, nice. Max ammo. Nej. Nej. What? No balls that you vågade springa härifrån. You don't have no balls to run like me, oh fuck. Jag sprang utanför. Gjorde du? Ja, kolla i videon. Åh oh, jävlar fan springer! Varför springer de inte sådär bara hela tiden i så fall? Varför dör han inte? Oh crap. Jag har inga skott kvar. Jag släpper ammo. Oh crap! Spring, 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 spring. Jag öppnar, jag hoppar, jag är här, okej. Du öppnar. De här springer. Vi kör. Mm. Oh my god, you gotta be fucking kidding me. Den här är inte ens bra. Oh, Erik. Erik. Ja. Yes. Du fick en, vad heter den, RPM? RDM. Fuck yes. RDM, RDM, så heter den. Random deathmatch. You fucking troll. Jag vill ut. Sådär, tack. Ah, nej! Arvid, det var så många. Oh. Ja. Where Arvid? Ta på mig. Oh, oh yes. Okej. Yes. Max, hello! Jag måste ladda min war machine. Chilla, jag ska ladda. Okej, jag tar den. Stick på bussen. Jag vill visa dig en sak på bussen. Fuck, Erik, du tog den för tidigt. Erik, du tog den typ 2 sekunder för tidigt. Ja, håll käften. Det finns en dörr jag vill att du ska köpa. Som jag tror jag har råd med, fast jag är för snål. Okej, det är inte på den här, det är på nästa. Så vi stannar kvar här bara. Okej. Okej. Okay. Och den åker redan, nice. Åker den redan, seriöst? Den kan inte redan åka. Jo, den åker. Hoppa på. Good night, Tish. Oh, jag hoppar på.
Okej, vi är här. Arvid, hoppa ut. Det här är en väldigt speciell dörr, förstår du? För det här strömmen är. Öppna den. Du har 4000 typ. Du bara... Håll käften. Mig alltså. Shut up and take my money. Shut up and let me spend your money. Beautiful. Such a beauty. Och nu behöver vi hitta 3 parts. För att aktivera skiten. Gotta, yes, gotta reload, gotta go fast. Jag hittar en grej. Jag hittar en till grej, okej. Okay. Jag tar den senare. Okej, okay, vandra den. Här är det andra delen. Okej, okay, Arvid. Den vi behöver hitta nu är en hand. Hand. Här, eller vänta. What? Vad? Ser ut som en hand. Va? Såg du handen? Nej. Där är den! Okej, okay, jag måste ta den först. Wow! Jag har en atombomb. Okej. Okay. Det var inte rätt hand. Nej. Vad är det här? Arvid! Ja? Kom tillbaka hit, kom till starten. Va? Kom till starten bara. Nej. Ja, kom till starten. Okej, okay. Ser du den där dörren? Vänta. Ja. Man behöver elektricitet. Jävla skit! Man behöver elektricitet för att öppna den. Egentligen ska man inte dit. Fast vi kan ju gå dit. Är du säker på att du inte har den har den? Kolla. Jag är säker. Säker på? Jag är säker. Har du den? Nej! De bara stormar. Hela stället. Nej, måste vi köra om? Nej, vi gör inte det. Inte? Nej.